Let's go, my brothers. Nu, de har gått en större. Nej, vem? Nej, någon av dem ser inte. Grenade! One mid. Nej, då var den lången. Fan, jag trodde det var min egen. Ja, men vad gör han? What are you doing, man? Tror du han kastar eldbomber rakt på mig? Åh, fan. Smoke! Bra, man. Nej, ryggbotten eller? Jävlar, den fick jag på film, mannen. Oh shit. Filmar du eller? Ja, jävlar. Death HS. Wow. Alltså du är så... Du är aimer på din sida idag i alla fall. Jag hade det igår. Ja, shit.